Vi har ingen ficklampa så vi kan inte lysa framåt liksom. Men gå fram du då, du är ju massa folk med dig. jag har ingen lykta alltså. Jag har ingen fackla. Men det lyser lika mycket, nu är jag värdelös. Gå fram bara. Jag ser inte ett piss alltså. Jag är ju med, jag är precis med dig. Det är jätteöppet. Nej, gå! Okej. Leroy Jenkins! Vänta, lugna dig! Lugna dig! Han är där! Ja, det är bara vanligt. Oh my god! Oh my god. Mitt hjärta. Vad var det där?